Flera rapporter, 2 stora förändringar i SBB och 2 fallna favoriter. Varmt välkomna till Börsfrukost. Onsdag den 12 november i kalendern. Elin Viker med mig i studion. Mycket att prata om. Ganska positivt på Wall Street. Vi går kanske mot en rekordöppning i Stockholm också. Ja, tomterallet började tidigt i år. Vi får se om det håller i sig resten av året. Jag tycker det är spännande att se. Spännande att se är också SBB. En blankad och ifrågasatt spelare som nu väntas få stor skjuts på börsen eftersom man delat upp bolaget i en ny struktur. Man säljer samhällsfastigheterna till PPI. Det norska systerbolaget Ilija Batljan har en framträdande position. Förhoppningsvis lite lättare att begripa, lite mindre skuldsatt. Ändå inte helt lätt att förstå den här affären väl? Nej, jag tycker det kanske säger mer om mig eller mer om SBB, jag vet inte. Men jag läser pressmeddelanden eller jag läser referaten kring dem, jag läser vad man pratar om. Jag förstår liksom inte vad det är som har hänt riktigt, för det är så himla många rörliga delar samtidigt. Och plus då det som hände i PPI och SBB då tidigare i år med Aker och så. Så det är svårt tycker jag att hänga med i alla turerna, men det låter som det är någonting positivt och en aktie kommer stiga idag. Så är det alltid med SBB. Man blir, som jag tolkar det, ett holdingbolag, ett investmentbolag som äger 40% av PPI, 62% av Sveafastigheter, hälften av Nordicus som inte är noterat och vid sidan av det en utvecklingsportfölj inom fastigheter. Man kommer behöva sälja grejer för att minska skulden, men det här beskrivs av både Ilija och Leif Synnes som en win-win-win-affär för alla inblandade. Win-win-win, ja det är kul. Pareto gillar liksom bolagsstrukturen som blir enklare. Vår Peter Hedlund har skrivit att man får räkna med ett kursrally ändå på det här. Mer av ett investmentbolag alltså. Spännande och troligtvis positivt. Särskilt med tanke på att SBB inte har haft världens bästa kursavkastning. Vi har en kursgraf här som man vill titta på innan vi går vidare. En väldigt slagig utveckling som alltså kan förbytas i en uppgång. Håll koll också på D-aktien som kan bli extra volatil. Det är 12% blankat i det här bolaget. Så att, ja. Apropå blankat då. Intellego hade ett fullständigt haveri igår. Kom ett pressmeddelande nu på morgonen om syntetiska återköp. Svårt att begripa det också kanske. Några kort reflektion. Det känns som att man ska kasta bensin på elden. Man tror att man ska rädda någonting, men det blir ju bara värre och värre. Och det känns som mer panikerat varje pressmeddelande man får från det här bolaget. Och ja, det är en följetong som fortsätter. Det är kanske bättre bara att helt enkelt inte sitta i den här aktien, inte tänka på det och bara... Vi går vidare istället. Castellum har möblerat om. Nya vd Paul Alsen låter flera chefer lämna ledningsgruppen, slopar bonusprogrammet och ska spara pengar. Men vi har mycket att prata om så vi går vidare till Yubico. Vi har en kursgraf på det bolaget som ju gått från en väldigt hyllad darling till en sargad förlorare. Hur var rapporten? Rapporten var ju lika dålig som vi visste att den skulle bli eftersom de vinstvarnade då i slutet av oktober. Så att rapporterar då i linje med förväntat där. Man påverkas mycket av valutan, hela 7% då på topline. Och organiskt så minskar orderingången med 9%. Det tycker jag också är ganska illa. Och man pratar om att orderingången tydligt minskar då i USA och att det verkar till hälften, vi hade ju Mattias Danielsson som pratade här med vår kollega tidigare och då sa han till hälften att det påverkas av de här amerikanska nedstängningarna. Amerikanska staten som brukar vara ganska starkt då i tredje kvartalet men inte var det den här gången, men också utav andra företag då, som man inte helt kan sätta fingret på vad det beror på. Tycker jag kanske är lite illavarslande, man inte har någon förklaringsmodell, man vet inte varför. Är det fel på produkten? Vad händer i den här teknologin? Det är ju ett enproduktsbolag och nu kanske det också värderas som det jämfört med vad det var tidigare. Jag vet inte hur aktien kommer gå på det här. Det var inget nytt och jag tyckte ändå det var nyktert av Mattias Danielsson att säga då vd att han inte längre ska ge kortsiktiga prognoser. För i Q2 så trodde man att orderingången skulle bli bättre i Q3 och det blev den inte. Ja, intressant. Jag nämnde 2 fallna favoriter i inledningen. Den andra är BTS som också rapporterat förstås ledarskapsutbildning i USA, inte minst här ser ni kursgrafen. Vi ser tydliga tecken på operationella förbättringar, säger vd, men intäkterna minskar drastiskt. EBITDA-marginalen är ner från 9,2 till 7,2. Resultatet ligger på 12 miljoner att jämföra med
24 tidigare. Väldigt deppigt. Karnov ska vi nämna kort, även om klockan nu närmar sig 9. Vi kanske... Han har till och med slagit 9. Han har till och med slagit 9. Ja, SBB ser ut att öppna upp 20%. Jag kan väl nämna att jag tyckte att BTS också, utsikterna där var ju ganska negativa rent kortsiktigt. Den aktien är ner 12,3%, så kraftiga nedställ i den. Vad skulle du säga? Lego upp 5%. Vad har vi mer? Vi har väl Karnov då, stiger 4%. Det var ju en bra rapport. Man växer omsättningen, vad är det, 4% organiskt. Det ska ju inte växa så himla mycket. Men man får ju en våg utav, eller man rider på AI-vågen. Det här är faktiskt ett bolag som kan gynnas utav det. Man håller på att lansera då deras AI-assistent i fler delar utav verksamheten och i fler då regioner. Och är det någonting spännande? Nej, jag lyssnar. Jag tänkte att det såg någonting på skärmen. Jag är ledsen. Så att, och att man förbättrar ju resultatet i syd, vilket är det man vill se. Det har varit ganska negativt där. Så att, många positiva skott och ändå en aktie som gått 30% i år men fortsätter upp där i år. Idag. Jag noterar att Matas är ner 3,6% på sin rapport. Har du hunnit titta på den? Ja, Matas är det här danska bolaget som gick in och köpte Kicks i Sverige. Matas är då en kedja i Danmark, skönhetskedja. Man vill bli den ledande i Norden. Likadant, man växer strax över 4% om vi struntar i valutan. Matas går bättre än vad Kicks gör, den här svenska delen. Och det beror då till stor del på Skin City som också inte lyfter helt enkelt. Man upprepar deras prognos, men pratar också om att det var varmt här i Sverige i somras och därför så ser butiksförsäljningen lite sämre ut. Det är väl ingen så här jättebra rapport och inte jättedålig, förtjänar väl ungefär det där mottagandet. Jag vill nämna att varmt vatten är en faktor i Leroys rapport. Också ett krävande kvartal för havsbruk, skriver bolaget, med låga laxpriser och utmanande biologi. Ja, ska vi stanna kvar inom djursegmentet? Jag tänker, men först vill jag också bara nämna Munters som stiger nästan 10% idag, vilket beror på att man har fått en order på 2 miljarder kronor då inom affärsområdet datacenter. Så att det rör sig mycket där. Munters brukar ju röra sig mycket. Det var, tycker jag, ändå länge sedan man såg såna här stora orders. Nu börjar de komma igång igen då, verkar det som. Men Musti nämnde du. Det är ju finska bolaget som bland annat då äger Arken Zoo. Man växer med 14%, men då får man komma ihåg att de förvärvade det här Pet City som ligger i Baltikum tidigare. Så att det ligger och stör lite, men ändå en like-for-like-tillväxt på någonstans runt 2%. Vi lägger ändå pengar på våra husdjur. Det är framförallt att marginalen stärks, som jag tycker är positivt där. Ja, repeteras SBBs båda aktier B och D i topp, följt av Munters, följt av Karnov som upp ungefär 5%. Kan vi nämna Saab väldigt snabbt. Den spanska försvarssajten Infodefensa skriver att kontraktskrivningen för Gripen dröjer i Colombia, ett sydamerikanskt land som ska köpa Gripenplan. Den affären verkar ta längre tid än vad man tidigare trott. Kan väl tillägga att den colombianska presidenten hamnat på en amerikansk sanktionslista. Det kan vara en bromsande faktor. Något annat i kursutvecklingen du tycker sticker ut? Är det? Nej, men jag vill på Matas nämna bara en liten spaning, och det var att det är just deras high-end sortiment som också går dåligt, medan det är lite billigare går bra. Jag tycker det säger väl någonting om konsumenten också. Det gör det. Ska vi nämna kort ett par ord om Handelsbankens fastighetsrapport apropå konsumenten. Allt fler hushåll kommer att må bättre, säger man. De väljer kort räntebindning trots minnet av högre räntor här om året. Det jag tycker är spännande som man ser i den här rapporten är att de skriver att prognosen för bostadspriserna är att de ska stiga mellan 5-6% då, per år 2026 och 2027. Och då ska då 2 procentenheter utan den här tillväxten vara då till följd av lättnader för bolånekraven, då, det här med amorteringskraven som försvinner, och att man kan höja taket. Så att det är ju kul för alla som äger sin bostad. Jag reagerar också på att de tror att fastighetsaktier de ska upp. Jag noterar också att försvaret spelar roll också där, behov av samhällsviktig infrastruktur, däribland skyddsrum. Eftersom vi fick upp bilden på vinsttillväxt eller multipel expansion kan vi avsluta programmet med detta. Du får nästan guida oss igenom vad vi ser här. Elin. Vi ser till vänster ser vi hur aktierna har utvecklat sig. Till höger, då, eller i mitten, så ser vi hur vinsttillväxten har sett ut. Och då kan man ju komma fram till hur mycket multipeln har ökat eller minskat. Och jag tycker det är spännande här är ju att vi har pratat om techsektorn. Den är väldigt dyr, säger vi. Men när vi tittar på det här så ser vi att det faktiskt inte ser så illa ut om vi jämför med när vi gick in i det här året. Utan det är
faktiskt så att vinsttillväxten har varit det som drivit de här aktierna. Så att det tycker jag kanske kan vara positivt. Multipelexpansionen, eller den uteblivna multipelexpansionen, inringat alltså i denna bild. Betryggande för oss som oroar oss över höga höjder på Stockholmsbörsen. Vi är tillbaka 11.45 som vanligt med Börslunch. Missa inte vår Yubico-intervju på sajt och i nyhetsflödet, alltid förstås på efn.se. God morgon och tack för oss.